Hej, välkommen till Fokus Estonia. Här tar vi upp några av de frågetecken som fortfarande omgärdar Estonia-katastrofen. Relevanta frågor underbyggda av verifierbara fakta. För att Estonia skulle kunna sjunka krävdes ett inflöde av minst 7000 ton vatten ner under bildäcket på så kort tid som 35 minuter. Haverikommissionen JAIC lyckades aldrig förklara hur det vattnet kom ner, vilket utgjorde grunden för den massiva internationella kritik som riktades mot haverirapporten. Om vatten i större mängd kommer in på bildäcket får fartyget omedelbart en slagsida. Och ju mer vatten som kommer in, desto mindre möjligheter för vattnet att kunna rinna ner i de trappor och hisschakt som ligger i mitten av fartyget. Därför gav regeringen 2001 amiral Frank Rosenius och civilingenjör Staffan Sjöling i uppdrag att försöka förklara sjunkförloppet utifrån JAIC:s rapport. När de gick igenom ritningarna så sa man sig ha funnit 6 stycken ventilationstrummor som gick in från styrbordssidan och ner under bildäcket. Dessa kunde vid 40 graders slagsida förklara inflödet av vatten, sa man. Och när fartyget slutligen låg på sidan så kunde vatten också rinna ner genom dörrarna på bildäckets mitt, om de såg öppna, menade man. Fokus Estonia har nu granskat ritningarna och kan konstatera att Rosenius Sjöling har läst dem felaktigt. Johan Ridderstolpe, mariningenjör och tidigare teknisk chef på Muskebasen, kan du beskriva vad det egentligen är som har hänt? Ja. Vi har då granskat ritningarna på Estonia vad gäller ventilation och möjligheten för vatten att tränga ner under bildäck. Vi har hittat 4 vägar som är möjliga. 2 av de vägarna går in strax under däck 4 i taket på bildäck till centralcasingen. Därifrån går det ner till separatorrummet och kamevarummet här. Det är alltså inte en möjlig väg för vatten att ta sig in den vägen när fartyget lutar. De andra 2 kanalerna går strax akter om det och de går ner här till förrådsrum och ytterligare ett förrådsrum längre ner i fartyget. De här kanalerna kan släppa in 10 ton vatten per minut. Och då kan man ju räkna ut själv, om det ska komma in 7000 ton vatten för att få fartyget att sjunka, så blir det rätt omöjligt. Dessutom, allt det vatten som kommer in här kommer ner i utrymmen som har vattentäta dörrar. Det finns ingen förbindelse av de här utrymmena via maskinrummet till den främre delen av fartyget där vittnena upplevde vatten direkt efter smällarna. Det gör ju det att vattnet som de upplever här omöjligt kan ha kommit in här bak i fartyget. Utan det måste ha kommit in från en annan öppning i fartyget. Den andra förutsättningen för den här teorin var att alla dörrarna i fartygets mitt på bildäcket stod öppna. Under den privata utredningen 2021, ledd av Estlands förre statsåklagare Margus Kurm, så filmades 2 av de här dörrarna. Båda var stängda. Tekniskt så är de här dörrarna utförda så att de alltid stängs när någon passerat. Så även antagandet om att alla dörrarna var öppna var felaktigt. Anders Ulfvarsson, du är professor emeritus och expert på skeppsbyggnadsteknik på Chalmers. Vad betyder egentligen de här uppgifterna? Om dörrarna mellan bildäcket och trapphusen är stängda och om ventilationstrummorna ner till maskinrummet inte ser ut som Rosenius och Sjöling har beskrivit, då är förutsättningarna för det sjunkförlopp som man senare har hävdat, de finns inte. En i stort sett enig sjösäkerhetsvärld kritiserade som sagt haverikommissionen som inte kunde förklara sjunkförloppet. Experter, professorer och skeppskonstruktörer räknade ut att det måste ha funnits hål under vattenlinjen någonstans på fartygets styrbordssida för att kunna förklara hur 7000 ton vatten kom ner i fartyget. Till exempel Anders Björkman som var skeppsteknisk expert på 90-talet som då publicerade den här bilden och han har här räknat fram var det måste finnas ett hål. Att det fanns hål i styrbordssidan bekräftades också inledningsvis i oktober 94.
Sjökapten Sten Andersson, som var Sjöfartsverkets observatör i haveriutredningen, bekräftade i en intervju i Dagens Nyheter att han sett filmbilder från haverikommissionens egen ROV-kamera som visar ett hål i styrbordssidan av Estonia. Filmen som Andersson refererar till har aldrig offentliggjorts. Rolf Sörman, jurist och en av dem som överlevde, var på ett möte med Johan Fransson från Sjöfartsverket på Karlbergs slott. Kan du berätta vad som sades där? Ja, vid ett möte på Karlbergs slott fick Johan Fransson frågan om det finns ett hål på Estonia. Och han svarar ja. Nästa fråga, tack. I den tyska expertgruppens utredning avfärdar Ulf Beiner på Sjöfartsverket ett samband mellan avsaknad av ett främre kollisionsskott och katastrofen med hänvisning till explosionshålet i styrbordssidan i nivå med däck 0, som enligt hans åsikt hade orsakat olyckan. Inget av dessa tre olika uttalanden från personal på Sjöfartsverket dementerades såvitt vi vet. Trots att skeppsteknisk expertis uppgav att det måste finnas ett hål under vattenlinjen i styrbordssidan och trots att flera av Sjöfartsverkets experter inledningsvis informerade om hål i styrbordssidan uppger haveriutredningen JARC att man inte undersökte detta. Man slog istället fast att utöver de mindre skador i Estonias frontskott man nämnt i sin rapport inte hittats några ytterligare skador på Estonias skrov. Därför slog Discovery-dokumentären Estonia, fyndet som ändrar allt, ner som en bomb. Journalisten Henrik Evertsson hade 2019 funnit två stora hål i Estonias skrov. Det ena hålet på styrbordssidan ligger bara några meter ifrån där man på 90-talet räknade fram att det måste finnas ett hål. Det andra hålet ligger akterut i slutet av en 22 meter lång intryckningsgada där skrovet också är uppslitet. De här hålen har funnits sedan 1994. Det sa snabbt av en rad journalister att Evertssons fynd saknar betydelse då hålen påstås ligga ovan vattenlinjen. Henrik Evertsson borde därför inte ha fått det stora journalistpriset för sitt arbete. Dessa påståenden är felaktiga. Fakta är att det ena hålet ligger både över och under vattenlinjen. Det andra hålet ligger helt och hållet under vattenlinjen. Regeringarna i Sverige, Estland och Finland gjorde också en helt annan bedömning än journalisterna. Och haverikommissionerna har vidtagit nya utredningsåtgärder. Frågan om hur och när hålen uppstått är viktig att söka ett svar på. En journalist på tidskriften Filter har till exempel påstått att den här utstickande balken ska vara där, att den går tvärs igenom fartyget och att det är området runt omkring som tryckts in då fartyget träffat botten. En sakkunnig i TV4 föreslog att den här utåtrullade plåten är en sorts gummimatta. Och i Sveriges Radios program Medierna sades att den utstickande stålplåten var en synvilla. Granskar man ritningarna och filmmaterialet så finner man att den utstickande balken inte alls går tvärs genom fartyget. Det är istället ett spant som tryckts ut med fartygets bordläggning. Det är ingen gummimatta som rullats ut och den privata fotogrammetriska 3D-skanningen som gjorts visar med all önskvärd tydlighet att den utstickande balken inte är någon synvilla. Innanför hålet synes också en större del av bildäcket saknas. Det har inte tryckts in och det syns inte på något filmmaterial från botten utanför hålet. Det framgår därför tydligt att just den här delen av skadebilden knappast kan ha orsakats enkom av en intryckning mot botten. Samtidigt finns i skadeområdet också omfattande intryckningsskador. En del av dessa kan ha orsakats när fartygssidan lagt sig ner mot botten som om den bestått av berg och stora stenar. Delar av intryckningsskadan överensstämmer också med hur botten ser ut. Under andra delar av intryckningsskadan finns däremot ingen korrelation alls med botten. De här stenarna har inte gjort några bucklor i fartyget och den här bucklan ligger inte vid någon uppstickande del av botten.
Det andra hålet Everson upptäckte ligger alldeles ovan en helt flat bottenyta som sannolikt är hård morän eller berg. Vi ser här hur hela fartygssidan tryckts ut med sån kraft att stålbalkarna gått tvärt av. Högupplösta närbilder av brottytor som togs av Kurms utredning visar också ett tydligt sprödbrott som uppstår vid mycket hastiga brott, till skillnad från hur ett långsammare dragbrott ser ut. När Marcus Kurm filmade vraket 2021 genomfördes bottenprover var fjärde meter utefter hela styrbordssidans 22 meter långa skadeområde. Samtliga prover visade att det som såg ut som berg och stenar i själva verket var lera. Stockholms universitets geologiska undersökning under Statens haverikommissions utredning 2022 visade dock att en bergkam eller hård lerbank går under Estonia. Borrprover 2023 visar att 3 meter ifrån vraket så ligger en bergkam. Den löper emellertid tvärs under vraket, inte längs mer än 22 meter långa intryckningen. Men det kan finnas en annan möjlig förklaring till att i alla fall vissa delar av intryckningsskadan överensstämmer med botten. Den här filmsekvensen visar vad som händer när en tillbucklad stålplåt, tänk intryckningsskada på Estonias styrbordssida, trycks mot lerbotten. Om nu vraket vrider sig och Estonias skadade styrbordssida skiljs från botten, finns skadans avtryck i lerbotten. Om den här förklaringen stämmer, eller till viss del stämmer, innebär det att hålen orsakades innan Estonia sjönk och skulle därmed kunna utgöra orsaken till det snabba sjunkförloppet. I nästa avsnitt ska vi därför granska de argument som talar för att hålen och skadorna i Estonias styrbordssida orsakades innan förlisningen. Missa inte det! Vill du veta mer om hur vi arbetar i Focus Estonia, gå in på vår hemsida focusestonia.se. Vill du stödja att den här filmen sprids på sociala medier, swisha gärna ett bidrag. 0% går till produktion eller arvoden, 100% går till annonsering.